Ja, för Lema, det är ju sjukt, men det är så okay. Jävla starkt. Det här funkade möjligen 2006, men det skulle ju absolut inte flyga 2017. Nej, inte, ja. Det här inser Ulf Kristersson, som många då spår blir Moderaternas nästa partiledare. Han har därför utvecklat en långt mer raffinerad härskarteknik som vi såg honom lansera i Nyhetsmorgon häromdagen. Ja, han debatterade höstbudgeten med finansminister Magdalena Andersson. Han gör det sittande, så även om han skulle vilja vända den i ryggen så skulle det liksom inte gå. Men det han kan göra, det är att lyfta sin kaffekopp mot munnen och sörpla medan hon pratar. Detta är alltså en helt ny härskarteknik. Den är klippt och skuren för baristasamhället. Kolla om det funkar. När Ulf Kristersson satt i regeringen och sänkte skatten på lånade pengar, det var inte under själva finanskrisen. Det var ju någon konjunktur, men det uppåt, det var ingen finanskris 2014. Det var ingen finanskris 2014. Och utbildning, framförallt för människor som är unga, så att man ska kunna ta något av de lediga jobben som finns inom sjukvården, som vårdbiträde, förskollärare, med också stor brist på inom byggnadsarbetare till exempel. Där satsar vi stort. Vi satsar också på subventionerade anställningar om man kommer till Sverige och är lite äldre till exempel, att man ska kunna avlasta hemtjänstpersonal. Ja, det är starkt. Ulf Kristersson alltså. Annika R. Malmberg, du föreläser om just härskarteknik. Tror du att Magdalena Andersson i det här fallet störs av det här? Jag tycker hon störs av hela intervjun, såklart av honom, men särskilt det här, det är ju irriterande. Hur medvetet tror du att det är? Inte alls. Utan okay. det är bara att han hatar kvinnor egentligen då. Så att säga, förstår du, är det någon dag? Jo, det är kvinnohat. Nej, det är politiskt motståndarhat möjligen. Ja, men skitsamma. Men tror du att han gör det omedvetet? Då? De flesta härskartekniker är ju omedvetna. Det är ett sätt att få tillbaka balansen. Någon har rubbat makten här och man börjar liksom tappa greppet. Och då gör du någonting omedvetet för att få tillbaka det. Men i det fallet då, han känns ju ändå ganska självsäker som individ. Ja. Är det någon slags nervositet från hans sida, vill du påstå nästan då? Nej, jag tror att han får känna på hennes motstånd. Och hon är rätt vass här. Mm. Så att han märker nog att det här, och då är det någonting som händer. Omedvetet så börjar han göra det här. Jag har aldrig sett det tidigare. Ni har ju liksom hittat en ny härskarteknik. Men om vi då synar den och zoomar in igen, vad är det som är bra med just det? Det är att man döljer halva ansiktet och liksom försvinner bakom. Det vill att man keep. Ja, men du visar ju totalt ointresse. Och sen att du också, det där volymen på själva sörplandet är ju oerhört irriterande. Det är nästan lika mycket som du gör. Ja, men det är ju raffinerat på så sätt. Det kanske är det, för du har ju sörplat bredvid mig i 20 år. Det kanske är en slags härskarteknik i frågan. Är det kvinnohat också eller? Nej, men att du inte ser det är ett skrivet snack om efteråt. Det är klart, det är kvinnohat. Men jag skulle bara säga, angående det här, tror du att Magdalena Andersson, att kontra i det här läget är inte intressant? Nej, det vinner man oftast inget på. Hon vinner ju på att vi tar upp det här snarare. Ja, det gör hon. Och sen så handlar det ju om att hon ska istället sätta in stöten på ett annat sätt och se om hon kan få tillbaka balansen själv då. Det undrar jag så här. Kan man kontra en härskning med en annan härskning? Skulle Maud Olofsson säga till Göran Persson, vad håller du på med? Vänder du dig om när jag snackar? Skulle hon säga, vad håller du på med? Sörplar du nu när jag pratar? Ja, vad skulle hända då? Men det är inte härskart. Nej, men det är ett sätt att avdramatisera det hela och få tillbaka makten. Och att jag se vad du gör. Mm. Eller framförallt göra dig medveten om att jag har kontroll. Och då skulle man ju kunna göra en ganska elegant kommentar om att du klarar inte heta frågor. Alltså det här med hett. Klarar du inte hett kaffe? Hur ska du kunna klara en het? Hur gammal är du? Ja, så att lite grann. Man skulle, om man vill. Hur gammal är du? Är väl lite väl barn? Ja, men det är bara barn som sörplar. Gamla också. Men det är ju ett klart irritationsmoment. Så ett klart övertramp. Skulle man nog kunna säga. Men som sagt, han är nog omedveten om det. Vi får se. Vi ska hålla med. Han är välkommen hit. Det är du också tillbaka. Tack så mycket för att du kom med.